Har du någon gång upplevt en presentation som har fått dig att känna dig riktigt delaktig och engagerad? Troligtvis har talaren då lagt lite extra tid på att fundera på vem just han eller hon har framför sig i publiken. Det finns tre delar av en presentation som kan vara bra att känna till. Det är publiken, det är det budskapet, de orden du vill säga, och sen är det du själv. Och de kommer i den ordningen. Börja med publiken först. Fundera på vad publiken egentligen vill ha. Vad de känner till om dig, ditt företag, ämnet och så vidare. Och sen fundera på vad kan du ge dem som ger dem lite extra utav den tiden de har investerat. Från och med nu vill jag att du slutar hålla presentationer. Från och med nu vill jag istället att du ger dem. Tänk dig ordet presentation. Som presentation. Present. Du ger en present. Om du ska ge en present till någon, vad tänker du då? Vad önskar han eller hon sig? Eller hur? Börja ge presentationer. En kommunikationstränare som jag hade för ungefär 10 år sedan. Han sa att alla i publiken sitter och tunar in på samma radiokanal. WIIFM. What's in it for me? Vad ger det mig? Om du kan svara på den frågan, då har du vunnit. Lycka till!